Jag ser en bild tagen för snart 100 år sedan, men jag känner fortfarande igen mig. Miljön är densamma och husen i bakgrunden finns fortfarande kvar. Men idag är det bilar istället för hästtransport och vägen är bredare och asfalterad. Vart är det på väg? Kanske till affären i västern eller till Trollhättan som ligger en styv mil bort. De två personerna på bilden är Ivar och Alfred, också med bröder ifrån Gärdet. Och den andra personen till höger är Adolf som är deras lillebror. Huset i bakgrunden bakom staketet är Getlycke. Huset i mitten är Kullen. Och huset till höger är Kvarnbacken. Bilden illustrerar hur det kunde se ut på en landsväg för 100 år sedan.